Vill att jag ska fixa det här och det är fan inte bara. Och blir lite Warzone på kvällen. Bort och slänga. Ja. Och Twitter. Vadå Timo? Jobbar och du försöker inte låta. Jag fattar inte. Du får förklara dig. Är det chill för er att jag pratar med streamen samtidigt eller vill ni att jag mutar? Nej, det är helt okej. Okay. Det, okay. Det är helt okej. Okay. Ja, bra. Snyggt. Jag kommer fan inte ihåg vad du heter där, men jag skriver Midsnick Gaming. Ja, det är Midsnick Gaming. Då har du mycket riktigt. Stämmer, det stämmer. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Nice armborst, rack. Du kan inte härma min andra röst. Nej, det kan jag inte. Nej, inte. Det är nog fönster, men det är... Lite... Ja. Nej, den där var min. Enemy soldier incoming. Ja, jag körde med sniper. Det är därför han fick mig. Vilken luring. Vilken luring. Jobbar du med då, Timo? Jobbar du på härma röster eller igen? Vart vill vi då, boys? Jag gillar alla sitter tysta. Ja, jag är en följare. Okej. Okay. Ja, men... Klockan här. Ja, just det. Man lyckas. Nej, sticka alert. Tack så mycket. Kronan är med folk. Det är bara fråga svartpippiga som jag känner. Gå ner då. Man ska inte missa taket. Ah, du gjorde en self. Nej. Lucky Tiger kommer att rädda mig. Ah. Hör bara dig. Ja, jag vet. Simon sitter där också, men han är lite tyst utav sig, Simon. Eller hur, Simon? Mm-hmm. Så bara skrattar du. Men... Köp loadout. Droppa cash. För guds skull. Vad ni än gör. Vad gör jag? Jag lackar en köp. Nej, jag gör. Oj.
Sorry boys. Okej, vi har... Nej! Jag tog helt fel. Simon, kan du köpa en låda till? Jag tog helt fel. Jobban, har du plate? Oh, wow. Ja. Du har låda. Jag köper en låda. Längst ner på listan. Jag har en jävla massa pengar. Nej, det var knappt. Bara kasta den här. Bara kasta den här. Och hota. Du har fem. Det var så fattigt alltså. Så, nu. Bounty. Vi plockar Bounty. Ja, förlåt. Jag var lite inne i... Det är bra att ni skriver. Tack så mycket. Nej, vad fan? Åh, nej. Han är pingad, eller vart är han? Vart? Nedanför, rakt nedanför. Vänster. De är uppe. Huset. Stora huset. Akta er. Ah. Där vänster sidan om det. Vilken jävla fuska. Hur fan vi stannat att jag stod här? Måste jag chansa eller... Han kommer in till dig nu, Ave. Oh, jag märkte det. Fan! Men vad fan? De har en airstrike om, tror jag. Teamwork. Not airstrike. That's how you do it. Jag kommer för dig, Sartre, det är ingen fara. Kryp mot mig. Ja. Gasmask behöver ni? Kanske? Köpa en liten position. Köpa gasmask och så droppar jag... Jag droppar 3 och 5.
Dåligt jobb. Vi ska in prison hörni. Behöver ni plates eller? Kör, ja. Ja, kör på mig. Jag har platelåda också. Vi köper en uppsättning så platear vi upp. Nu måste vi röra oss. Då har vi folk där. Folk på prison-taket. Peter Bergqvist, tack för liken. De är på taket och sitter på mig. Round incoming. And it does. Be advised, friendly position airstrike. You're doing anything. Down line. Men vi måste flanka höger. Vi flankar höger runt, boys. Kom. Fort, fort. Ovanför. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Oh,
Ja, du hoppade över honom precis. Nej. What? Var det fjärde plats var det så? Auf. Gasen är okej helt hållet eller? För kvällen? Ja, det. Sorry. Gasen är okej helt hållet för kvällen eller? Nej. Istället. Jag har råd, Lucky Tiger. Abbe, ja, droppa cash. Köper du det? Vill du köpa en till eller ska jag köpa ammo låda? Köp ammo. Ja. Folk på Deacon.
Vi butchar dem på dikon eller? Jag vill ha den egentligen, men går väl för den. Ta recallen först. Vi väntar till zonen har gått in. Om vi hinner. Ja, 1.29. Eller ja, plocka den dit. Nu är det ingen idé att vänta. Nej. Ja, vi pushar in mot Nova 6. Ja. Robban, fan vad tyst det är. Var är folk här? Ja, fan, jag är koncentrerad. Jag spelar Warzone, då pratar inte jag så mycket. Nej. De köpte loadout här, på taket. Ja, då måste de ju ta sig upp dit. Det är en nedanför. Bra. Vi tar den här, så sticker vi upp på prison-taket. Det är ju någon här någonstans. Ja. Följ den med upp till prison. Ta den här som jag åker på. Ja, vi backar upp här. Det här kan vara självmord och det här kan gå bra. Jag behöver det här alltså. Vi är på väg. Vi skiter i den för då. Det är bara kaos. Kom ihåg att det kan komma upp bakifrån och liksom, det finns ju sipp här och trappor och grejer. Repositioning. Nu har folk på bioweapons. Dit tar inte jag mig. Han hade någon left landat. Undrar om jag ska chansa på den här. Jag tycker den behöver gå upp till jag. Contact. Vi har den precis här nere. Moving here. Har du annan, eller? Ja. Så får jag köpa play. Relocating the safe zone. Enemy soldier incoming.
Nej. Bra, nu tog jag honom. Åker upp igen nu, ja. Finns det en sån här nere om du behöver? Men vi måste röra oss ner till det här huset i alla fall. Down. Wow, vad kar den är. Sjuk. Anton Börjesson, tack för liken. Är det någon som har sniper ändå? Jag vet inte, jag ska stänga. Gasmask här inne. Ja tack. Vi har folk i det huset här. Vi får folk ner då. Vi måste ha koll på sippen här. Men vad fan? Där. Alltså den där flaggan. Jag går upp i tornet. Jag ska snipa lite mer. Tänk att vi har folk på lila. Här kommer man. Han är nedanför. Två stycken kommer. Upp för trappen. Ni kommer inte tillbaka igen va? Nej, jag hörde inte att ni skulle sticka här. I det huset som du är där. Finns det två i alla fall i som dödar mig. Flög lika bra som jag. I ruset. Många plejtar. Ja.
Båda har granater bara så att vi... Nej, och den här jävla masken alltså. Jag är så trött på den. Helt galet alltså. Mm. Pff, vilka sniperskott alltså. Det är ju helt sinnes. Du hade i alla fall kunnat ta en av dem där som var vid muren om inte masken hade fällts ner. Ja, precis. Är det masken, de måste fixa den ammunitionen, eller vad säger den? Själva emoten där, alltså när man plockar av den, att man inte kan skjuta. Det är extremt störande. Det är ja, min frua gillar streamen, tack för det. Världens bästa fru. Jag är så jävla fokuserad så jag varken hör eller ser någonting som är utanför spelet. Det blir ofta så när man sitter och så. Alltså, man fastnar ju. Det är så main när jag får bajs när jag spelar Warzone. Det kan vara typ så här, 2-3 minuter senare man bara, ja, tack för like. Revolven är ju värsta. Jäklar vilket vapen. Om man sätter skotten med den, det är ju helt galet. Helt crazy alltså. Helt crazy. Men det är ju armborsten också, men den är ju så jävla svår att... Ja. Så tar en evighet att ladda om också. Den är ju den. Ja, kör. Det är den man kan inte ha för slide of hand eller vad. Slide of hand, menar du alltså? Ja, men alltså, slide of hand är ju... Alltså, ladda om. Ja, men... Det här vi behövs det på, åtminstone den. Någon crossbow. Jag går här. Ja, det ser ju nu. Oh, men lugna dig, Robban. Oh. Alltså, jag trodde, jag såg inte namnet. Oh, nej, det är ju... Oh, den där är ju... Skämtar du, eller? Fan, huset är helt tomt. Anyone need a gas mask?
Jaha, du tog du pingade sen tog du. Nej, det var nej. Du. Jag trodde det var robbarna som bara pingade och så. Nej, nej, nej. Whoops, nu höll jag på att ta hans. Men förbannad skit. Ja, för fan den där. Pass, det är robban. Alltså, på riktigt. Jag tog han den där. En... Ja, M16, gå inte in i hus. Ja, bra. Gå på finish. Ja, ja bra, bra, bra. Riktigt fint. Jag funderar på att gå ner i security och checka läget. Ja, det är folk där. Var ingen. Body armor here. Nej, robban fan för dig. Är det? Det var midsnick. Nej, det var midsnick då. Jag är inte van med färgerna på er. Midsnick, vad fint. Tack för liken, jag var... Försöker du sno mina kills med vapen? En lilla tjuv. Här har du en satchel om du vill ha. Wow! Han är bakom här. Precis bredvid lilla huset där satchen är. Bakom tältet. Med två. Springer in bland de gröna tälten nu. En är down. Sara. Nej! De sitter fortfarande och håller ovanför. Va? Nej, det kommer från andra hållet. Ni säger att Martin skrev en gång de kör ut. Man ska aldrig rösa. Speciellt inte i såna där lägen. Kör på. När vi var beskjutna från två hål och så hoppar in en kille genom fönstret bakom oss. Mm. Nico, går det bra? Ja. Ja. Hyfsat. Tvåa som bäst. Det är en definitionssak. Ja, precis. Allt är relativt. Ja, det är sant ju, du vill bara inte erkänna det. Ja, vi ser ut.
Men jädrar vad fort skott på slut i den här då. Ja, kom en kille med helikopter, vad kul. Ja, det är jätteroligt. Skulle vara så en. Amen. Vilken gris. Kör den länge till. Jag. Alltså, kommer det in folk som vill köra så kör jag nog i folk. Vad är det? Fan. Jag står att springa. Definition. Vad fan heter det? Definitionsfråga. Ja, definitionsfråga. Ja, precis. Nej, nu tycker jag Abbe väljer. Abbe, du får göra. Okej, svart blir det. Väldigt bra. Ja, vi kör Bajo då. Det är den enda jag kommer ihåg. Bajo. Jag hoppar på sidan. Och den är ju en bra bit också. Har man tur så. Nej, han var tingsam. Nu är vi kört. Han var tingsam. Men vi hoppar där. Okej. Okej. Nu är det fullt tag. Ja, håll dig liv, svartbete. Håll dig liv. Men Robban ska dra om... Ja, jag vet inte. Ja, vi får väl se. Är det kul? Ja, absolut. Robban är kul nu. Jag går för construction nu. Nej, skojar bara. Jag går ner här. Jag har ingen aning om att jag skojar. Kan inte den spegeln. Vi är man nu. Nej, dit upp ska vi inte. Fastna i fönstret så jag kommer inte ut. Kan vi strunta i den rikorna. Kan man gå in här och kriga? Det kan vi göra. Jäklar vad du skrämmer mig. Folk kan leda. Det är folk här.
inbound. Enemy soldier incoming. Oh, team wipe. Enemy UAV on the head. Oh, fy fan. Det var bara tur det kanske. Det kommer folk nu, täck mig. Down there, what the fuck? Move on my waypoint. Never mind. Down. Oh, kanske inte måste... Vart är de? Här. Nere. Nice! Jag springer runt. Oj, jag har 8-4. Svartpiper, du borde kunna köpa loadout alltså, typ här. Medan vi andra går upp och håller dig. Kom igen boys, vi andra måste ta täcka. Du kan köpa loadout på bajen, Robban. Var är den då? Där, jag har markat den. Där, ja nu ser jag. Ja, oh, shit. De är här borta alltså. Spring upp här. Här uppe. Följ mig. Upp i kanten. Här. Och sen hoppar du över hit. Och sen in. Och så kastar du han på tak eller här inne. Ja, vad ska jag göra av honom då? Lägg den här. Typ så här. Så att det inte syns. Det är bara slänga här den och så kommer jag. Oops. Så, nu är mark some gear. Brutalizer. Mindre. Jag behöver någon utav er som kan täcka mig. McDonald's. Enemy UAV overhead.
Håll vänster eller höger sippen. Okej. Okay. Någon får här eller? Ja, jag vet vilken det är. Jag står här. Nej, jag så ramlade jag. Nej, men han kommer ju här, boss. Aj, vad synd. Aj, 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 aj. Kör på igen då. Go, go for it. Hur mår chatten då? Vad tysta ni gör. Alla sover. Ja. Jag ska kolla om det funkar. Comment. Det är som man skriver. Jag tror inte att det ska. Don't stop me now. Cause I'm having a good time. Tar burstvapen. No shit. De trycker som en idiot och det händer ingenting. Frös min skärm. Vi har laddat. Alla på bajen. Fort. Pengar ligger på bajen. Skulle du ha bara här eller? Bara kasta den. Simon, ramlar du ner i vatten eller? Vill vi göra, eller vad ska vi göra?
jag försöker lokalisera vart de är. Vart de krigar någonstans. Otroligt. Fickan för en gång, men det händer ju. Ut en här. Marking waypoint coordinates. Never mind. Nej, nej. Okej, hälsa det här midsnäcken som inte vi kan prata med. Ja, det är en som är död där. Ja. Ja, den här uppe. Moving here. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Jo, nu. Någon där nere på marken. De hoppar ner där nu. Vart är det där? Är det på orange eller på? Ja, han sprang till, mot lila. Okay. Wow! Vart var han? Ingen aning. Det är small bara. Aldrig i livet. På riktigt. Nu vill inte jag vara sån, men vad gjorde ni där borta? Ja, där nu ser jag. Han bombar där. För like eller någon av oss. Jag är på väg upp till er. Ja, det är Bottissimo. Kommer någon eller? Ja, vi ska få in tre åt det där hållet där du är. Om jag crackar upp det. Stand. Nej, han är ju uppe! Nej, det är en här nere också. Här. Nu är de två. Han håller på och ressar nedanför.
andra plats har vi fått. Oh crap. Oh, sniper. Han är downad där vid helikoptern. Mm, men du och jag inte riskerar att han går där. Är han kvar eller är han död? Nej, ett helt lag. Ja, nej, han är död. Ett helt lag uppe på... Han kommer här. Han landade in. Visste var vi var. Hans kompisar kommer också. Det är några vinster för er då, Jocke. Äntligen dog han. Gasen dog han. Ja, jag fick han. Ja, okej. Ja, där han. Backa därifrån. Nej, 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 det är kan inte stanna där. Satt han där inne i kåken och bara väntade på att jag skulle ramla ner. Tack för liken, Nico. Nej, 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 ingen sån här skit nu. Men stopp. Oh, men snälla, lugna mig. Farligt att skrämma sådär. Ah, 10 bomb i alla fall. Sniper. Sniper kills. De sitter på min markering. Nej! En din grist! Det är synd, det är synd. Det är förbättringar hela tiden. Ja, inte för mig. Jo då. Nej. Och chatten, glöm inte bort likes, shares. Help me a lot. Follows. Om ni vill se såna sjuka sniperkills, jag kommer ju bara köra med Karin nu alltså. Det är helt galen. När man har fått in vart man ska sikta med det här standardsiktet. Jag tyckte det var äckligt i början. Ja, precis. Drömde du något om Hugo i natt då? Ja, nära på. Skäliste på Hugo. Snigen från Björnes magasin. Eller? Jag vet inte om vad roligare.
Hallå, hallå, YouTube-en. How you doing? Robban och jag landar på tre starka standardkills i ordnande. Mycket viktigt. Vi tar en kemikal igen då. Jag tycker vi fick en så pass bra start där. Ja, nej, nej. Vi är inte bara själva. Jag tänkte säga, du kan ju säga kemikal åt mig som inte kan den jävla bomben. God, hela laget kommer ner. Christ. Håll dig i liv svart. Bara kämpa. Bara kämpa. Vad var det där? Svart. Jag går för den istället. Eller eventuellt den kanske. Nej, den andra är bättre. En fransos nere, eller två är de. Där, jag måste... De är vid bajen. Nej, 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 nej. Tekkenpopparna är en riktig stor popp i det här spelet. Glömmer bort sånt här, det ska man inte göra. De är ganska långt. Ja, det fortsätter jag. Shit. Åh, så är det loadout där framme. Strunta i skäven, säger jag bara. Nästa. Du blir rädd av dina kollegor. Ja, men bra nu. Livet alltså, på riktigt. Robban, du ska inte kolla på mig. Vem är det som kollar på mig? Nej, det är han. Nu blir han nojig. Enemy UAV overhead. Lägg av på riktigt. Mm. Du har ett helt team där borta. Alltså, den här snipern är så sämst alltså. Contract,
Wow. Han kom från den andra trappen. Jag visste inte att det var två trappor där jag åkte. Du visste exakt vart jag var också. Vi... nej. Glömde. Han kör väl inte med wallhack eller så? Nej då. Håll dig i liv när jag ska ha min loadas. Ska cause chaos begin. Då folk vid dig, Abbe. Jag hör steg, bara så du vet. Okej. Okay. Now you can move. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Skämtar du med det? På riktigt. Är de seriösa? Ja, men hur fan kan han... Oh, vad ni skräms. Ja, men vad gör då? Så där och knäböj. Kan någon av er täcka mig här nerifrån? I huset som jag har markerat så är det ett helt team. Bilar eller? Nej. På riktigt. Sätt till de här skotterna så fint. Fint. Haha, går han rakt in i min. Va? Hur hade han? Vilken jävla röt han hade. Akta dig, akta dig. Spring in där och göm dig alltså, för de är med lilla skjulet här nere. De springer längs kanten här nu. Oh, de var inte där kan jag säga. Oh. Hur går det med temperamentet där? Nej, jag har inget temperament. Har du inget temperament? Nej, det kokar ändå. Vad gör du nu? Jocke vill se en vinst innan han somnar, säger han. Ja, precis. Alltså, kör nu. Kör nu. Ja, är du seriös? Ska du ta med mig in i Verdansk? Ja, du tar in mig i det jävla dygnet här. Herregud. Ja. Det tar så lång tid med det här. Ja, då vill jag se en 10-bomb. Ja, vi ska visst snäppa upp oss, säger Jocke. Hörru Jocke, blev det någon vinst förut eller? Jag satt ju i kö hur länge som helst där, ja. Det var ingen av oss som ville lämna. Nej. Jag bara lämnade hur som helst. Du får flytta upp mig igen. Jag måste byta lur igen. Den här mobilen. Torska på batteriet. Jag som skulle gå och lägga mig tid idag. Ja, det är ditt fel. Ja,
flytta upp. Jag tänkte också gå och lägga mig tid, men... Simon, är du vaken fortfarande eller? Kills på warm-upen. Stabilt. Ja, den här kunde cirkeln. Funny. Det här var ju evigheter som man spelar. Den här blir... Jadå! Men... ska vi gå tåget kanske, eller? Det går tåget. Nej, det är en helikopter. Nej, lägg av! Börja inte redan. Seriöst, alltså. Gantar. Jag tänkte inte ligga långt på den här gruppen. Det var ju det. De åker på ett annat håll. Skämtar du eller? Du ska inte virka då. Sov gott. Det är en bit när han åker vidare. Nej, vilket äckel alltså. Stars, Jocke, sov gott du också. Han går ner enbart för att blocka mig. Och just därför så hatar mitt snick Verdansk. Nej! I helskotta. Riktigt, vad kastet av mig alltså. Åh, vad dåligt. Abbe, jag vet inte jag rassar in mig här nu. Har du tål på det? Ja. Bra. Nu litar jag på dig, bara så du vet. Nej, det ska jag ta, inte. Ta reconen och sen så åker du runt och så går du för dess. Borta vid bombar. Men nu är det så att du pratar inte med en jäkla elitspelare nu. Jo. Nej. Du är elitspelare. Punkt. Verkligen inte. Jo, nu är du det. Spelare. Nej. Ja, nu är jag där tydligen. Nu är du elitspelare. Det är ni alla. Lämna du bara robotet. Wow! Och då lämnar vi. Sa att du skulle på den här. Har du folk där? Du har kund där. Ja, jag tog så.
If you survive, you earn your freedom. Get yourself sorted. You're up next. Jädra, vad mörkt de har gjort den här. Vad fan är det här för jävla vapen? Men den är snabb. Men det, är det, det blir de sista cirkeln kommer bli typ här. Ja, bil bakom mig, bakom mig. Hukar det ner. Det kommer komma hur många folk som helst här nu. Men fan! Bil, vänster om. Nu har jag panika. Oh! Rör dig hela tiden bara. Stå inte stilla. Bil, ta fram granatkastan. Nu. Vänta, de sprängde sig själv. Eller? Kommer det en fyrhjuling? Nej. En griser! Åh, fan. Fattar inte varför... Ja, just det, de hade sin låda på tåget. Vem poppar loda på tåget av alla ställen? Alltså det... Och här har vi Abbe. Han... Nej, just det. Kommer vinna den här. Han gjorde loset av. Och där blev jag strikad. Nej. Eller så blev jag en raid. En till. Tror jag. En sista på min del i alla fall. Kan någon av er fortsätta sen? Jag tänkte att man skulle raida igen. Nej, jag tänkte nog lägga ner. Abbe? Jag vet inte. Kör först. Ja, men Nico var ju sugen. Ja. Är det någon av er som vet hur man raidar via Streamlabs när jag går live där genom direkt, eller? Nej. Nej. Då är det illa kan jag säga, om inte Robban vet. Nej, du måste gå in via... Du kan gå in via Creator Tools. Eller Creator Studio. Ja. Ja. Jädra idioter. Va? Hör du mig? Nej. Alltså min... Nej. Min... Någon på Twitch. Det bara sprutar. Skit. Ja, vad det blev. Åtta. Ja. Nej, vad tråkigt. Det är riktigt här. Okej, Creative Studio. Samma. Vilken utav dem fick man på? Det är ett verktyg. Kallar du oss skit? Ja, jag skulle kunna kalla det när man sitter och skriver samma sak från ett gäng konton hela tiden och spammar. Det är inte så att det är produktivt direkt.
Det är väl inte någon du känner heller, va? Nej, jag har ingen aning, va? Det är massa konstiga namn. Och nu tycker de att jag ska gå och lägga mig istället, gubbe. Ja, roligt liv de har. Ja. För att liksom raida. Man ska se. Stoppa streamen till Twitch. Det roliga slut. Robban får inte missa med sin fråga. Hur man gör. Vi är inne på kreativa verktyg i alla fall. Mm. Och sen liveöversikt. Och sen så har kedja, finns det någonting som heter. Ja, jag har lagt till det. Och när du sen går offline, då kan, om du har den sidan uppe, precis när du avslutar streamen så kommer du att få upp. Men då måste jag trycka avsluta på Creator Studios, eller hur? Först, eller? Ja, i stream. Ja, precis. Eller i därifrån där du... Det var ingen som markar studio. Vad ska du dit och göra? Det är så lite grejer där. Ja, jag var närmare dit. Men okej, okay, så då måste man trycka avsluta stream på i Streamlabs. Ja, eller jag tror att du gör det i Streamlabs. Och sen har du en liten stund på dig. Ja, men vad i helskotta. Missar jag taket? Ja, man har en liten stund på sig att välja vilken den ska till. I Creative Studios. Precis. Där du har de där kedjorna och allting. Ja, det är längst ner till höger då alltså. Ja. Där ska du lägga in dem. Då klickar jag liksom bara på andra då till exempel. Ja, den kommer att poppa upp och så får du välja vilka du vill lägga den till. Nej, okej. Okay. Annars får du gå på live producer. Den här kommer jag hålla på hela kvällen och hålla på och klinga för att de där sabbade. Men det är samma som, vad heter det, yngre fick då typ eller? Nej, det här är nog en ny. Men det är väl typ... att de sitter via en server. Ja, men alltså är det samma liksom... Ja, de skickar några alien-ansikte så nummer 24, 25, 38, 48 bara hashtag hela tiden. Jaha. Alltså de gör ju inget vettigt. Nej. Vi har ju inte loadat Ave in i mitten. Är han på tåget eller? Ja. Ja, men det är ju jättenamligt alltså. Jo, jag är vinnare i stort. Ja, den här RPG som jag skickar på tåget. Sen gör så.
Det finns en sätsgruppa där. Så ammo finns det här inne. Mm. Som hoppa. Ja. Ja, det är det. Vad är det? Vad ska du dit då? Pusha då. Pusha, jag har det menar du. Mountain. Han är faktiskt skrämd massa där. Follow-grejen och twist, snurrandes i öronen. Jag är så trapped alltså. Där de mutade jag. Den jävla alert. Sorry boys, jag måste kolla. Vad är det man? Men vad fan? Nej, jag blir galen.
skada. Jag är inne på live producer. Vad händer om du trycker avslut då? Jag har ingen aning. Ta det där verktyget och rensa bort alla de där idioterna. Så jag menar alltså att du kan sätta på den där. Ja. Jag tänkte att jag skulle göra det. För att den där går sönder direkt efter en RPG, jag menar så. Ja, precis. Man ser ju direkt att det är bottar också, så att unika tittare är 5. Men jag har över 100 nya följare och 100 nya chattare. Ja, herregud. Ja, den är tråkig. Jag använder det där verktyget som jag tipsade Ingela om. Visst hade hon liknande problem om. Ja, fast där var det ju en kille som kom in och frågade efter
hennes alias, och så fort hon skrev det i chatten så började det bräka in. Ja, jag tror hon fick nästan 1500 eller 1100 nya followers, eller vad man ska nu kalla det. Tycker inte om sånt. Vill du marksa? Jag kan köpa ammalåna. Var 17. Han är på mig vid... Eller två stycken är de vid loadouten. För S, så de lär gå för sina saker. Så skjuter på det, Robban. Är det? Nej, jag frågar om det. Nej, inte som jag ser. Jag hörde något skott, så jag tror det var. Jo, nu. Va? Bort det. Ingen aning. Vad fan sitter han? Jag tror det var det. Ja. Han kan ju inte ens se mig. King. Han sitter på det orangea huset. Här. Där uppe sitter han. Tror jag. Nej, det stämmer inte med taket. Där. Vänster om oss. Oh. Bakom där. Jag sitter här. Bakom huset. Där, för jag såg, ja, jag såg bakom lila liksom, rakt
tegelkåken, den orangea kåken. Ja, jag ser dem. Det var långt någonstans. Såg jag en glimt. Nu vet jag inte om det var robbansk. Vi borde hålla härifrån. Relocating. Så vi inte blir... Ja, där kom de. Bort. Utåt. Heading out. De ska upp för bajen. Men vi kunde ha sagt vart de var någonstans. De är här uppe någonstans. Precis där nere. Här. Två ghostare. Okej, okay, då ska vi se om det går att göra här då. Det är inga korn som är strykt. Och så får vi kika om det funkar helt enkelt. Skulle jag avsluta streamen i Creator Studios? Eller skulle jag avsluta streamen i... Prova i Creator Studio. Okej. Okay. Inne på Live Producenter eller? Ja. Fasen gör man det då? Borde finnas en... Gaming, streaming, hälsa, grafik, streamkonfiguration. Jag har en röd ruta längst ner som det står avsluta live video. Ja, vänster ja, avsluta live video. Precis. Okay. Och då borde du få upp en ruta som säger vilka du kan raida. Sådär. Jag för mig att jag gjorde så ett tag när jag höll på och labbade för att få till thumbnails och allting sånt när man startar. Det borde vara rätt. Nu borde du få en raid här, Alve. Va? Ska inte göra mig mer nervös nu? Jo då. Jo då. Tror jag att stream has disconnected and attempting to reconnect for a few seconds. Nej. Ja, den håller alltid på så. Det är bara kryssa ner eller? Ja, låt den vara. Den kommer att stänga sig själv. Ja, jag stänger också ner streamen. Tack för idag. Tack för Starsen, Jocke. Och tack för alla shares. Och mindre kul med en botstrike på Twitch. A raid. Ja, just det. När du så. Nej då. Här fixar du. Nu ska jag ligga och kika på dig innan jag ska somna. Så nu är det bäst för att du tar en vinst. Ja, precis. Vinst i solos tar det väl. Jajamän. Sov gott i streamen. Ha det gott. Hej då. Oh, sure.